Hej på er och välkomna tillbaka till dagens video. Jag skapade den här Deluxe Perfume Collection. Och någonting i min snobbiga hjärna så tror inte jag att den här är super deluxe. Men den här fanns på Lyko och ni sa, kan du inte snälla öppna den? Och jag tänkte, jag har ju verkligen börjat tycka om parfymer, så varför inte? Det här är en väldigt, nej inte väldigt, men det är en billig kalender. Jag lämnar en länk här nere, det är en så kallad klicklänk, alltså en länk som jag får några ören varje gång ni klickar på den och inte en köplänk, för att ja, jag tycker ni ska gå in och kika på priset och så faktiskt. Men nu hoppar vi in i dagens video. Lucka nummer ett är en parfym. Allt i den här är en parfym, tror jag. Det är så jag förstått det som. Om ni inte vet vem jag är, jag heter Margareta och mitt liv mellan augusti och december är att öppna adventskalendrar. Jag har öppnat över 70 vid det här laget och jag planerar att öppna över 100 i år. Så att jag hoppas att ni är kvar på resten av grejerna. Jag tävlar också ut jättemycket adventskalendrar både på min Instagram och här på YouTube. Så glöm inte bort att kika på det. Nu är det dags. I lucka nummer ett så har vi Anna Parfum. Jag kan säga också nu, och det sa jag när jag frågade er om ni ville att jag skulle titta på den här, att jag är jättedålig på att beskriva saker. Det här är i alla fall en rollerball, alltså att man snurra på den här, och det här är alltså Acqua di Mare. Och det är, ja, det står ingenting mer. Okej, den luktar så gott. Jag vet inte ens varför jag ska öppna den här kalendern, jag kan inte beskriva någonting. Det här är en väldigt, väldigt fräsch doft. Inte alls du är så tung eller någonting. Hade det här varit en parfym från Clean så hade jag absolut köpt det. Det första är i alla fall Eau de Parfum. Och det är 10 ml, en liten rollerboll. Sedan är det dags för lucka nummer 2. Och där är det ett litet parfymprov. Jag gissade att det skulle variera lite grann. Det här är Sexy Dentelle 2 ml. Också parfym och inte toalett. Här luktar ingenting. Vänta. Här luktar typ ingenting. Svagt av någon blomma. Otroligt lätt också i doften. Ingenting tungt överhuvudtaget. Jaha, spännande. Alltså jag tycker om konceptet med parfymkalendrar. Det finns alldeles för få sådana tycker jag. Sniff gör ju en helt fantastisk parfym. Men det är mer en doftkalender. Alltså det är doft till, jag vill inte spoilera det, men det är liksom, det är en doftupplevelse och lyx och selfcare hela december. Det här är mer bam, parfym. Och jag tror att gillar man att testa nya parfymer så tror jag att det här är för dig. I nästa lucka, alltså lucka nummer 3, så är det ytterligare en rollerball och det är Love You. Åh. Okej. Det här är en väldigt söt parfym. Söt parfym, ganska pudrig. Fräsch. Den här doftar, jag har sagt det förut och ni brukar förstå vad jag menar, den doftar liksom rosa. Den doftar pudrig jordgubbe. Och det är inte någonting negativt. Bara like it, och även det här är 10 ml. Den här gillar jag faktiskt riktigt rejält mycket. Wow. Tre var det. Det är mer för att jag vill att ni ska se insidan, för det fanns inga bilder på den här kalendern överhuvudtaget när man googlade. Så här har ni i alla fall en liten, you know, så. Kan ni kolla på priset så, jag kommer inte ens ihåg det nu, nere på klicklänken. Det är bara precis översta, i översta raden på beskrivningsboxen så finns den. Det här luktar som, den heter Club Class. Även det här är en 2 ml parfym. Den här luktar gammal tant. Och då menar inte jag det, jag menar inte det som någonting negativt. Men det här är för mig en association, en otroligt pudrig och tantig doft. Som jag har mycket svårt för. I don't know man. Ska försöka kategorisera dem lite. Så ni får se storleken efteråt. Får ni avgöra om det är värt det. Lucka nummer 5. Det ser ut som en stor en. Också en rollerboll. Och det är Bella Vanilla. Okej, den tar vi här. Åh, den är brun. Tror ni att det gör någonting? Åh! Vad ska vara? Oj, oj, oj. Bella Vanilla, det här är nog, det är nog inga högkvalitativa parfymer. Åh, den här luktar så gott. Är det otippat att jag gillar vanilldoften? Nej. Jättegod och härlig. True Vanilla, jag skulle säga att den påminner otroligt mycket om vanillaparfymen ifrån The Body Shop. Parfymen, inte misten. För det är ganska stor skillnad på dem.
Mm, den här luktar så gott. Superfräsch vanilj, inte alls tung. Den kommer jag absolut att ta kvar. Jag gillar verkligen konceptet med att ha rollerballs också. Jättesvårt att öppna såna här. Här är nummer 6. Doft. Oh, här var något helt annat. Parfymkalender. Okej. Okay. Det här är något helt annat. Det är Joyous 15 ml. Lite lätt blomma. En försiktig pudrighet. Lite. Nu vet inte jag om det är jag som... Åh, vanilj luktar så gott. Den här luktar också jättegott. Den här påminner mig så mycket om någon. Den här påminner mig lite om Si. Alltså från Giorgio Armani. Supersöt liten flaska också. Då hade vi ytterligare en storlek på förpackningen i alla fall. Det här kan ju också vara perfekt att köpa och dela upp till flera olika personer om ni gillar att göra det. Det här är en liten 2 ml på Reve Eternal. Oj, den här är djupare, mer av en kvällsdoft. Lite tyngre, men jätte... Det är någon blomma i som inte är så... I brist på bättre, inte så blommig, utan den är mer skogig, om ni förstår. Och lite av den där pudrigheten. Det känns som att de har... Det här, jag vet inte om det är typiskt billiga parfymer, eller om det bara är ett val. Jag kan inte svara på det. Men det doftar lite av den här pudrigheten. Som jag inte kan berätta mer om vad det är för någonting, mer än att det är pudrigt. Nej, jag är så ledsen. Det här blir ju ungefär lika katastrofalt som badbombskalendrarna. Som ni säkert har sett för det här laget. Eller så har ni inte det. Och vet ni vad, då gör det ingenting. Mm, 8 har vi här borta. Där har vi en till rollerboll. Och det är Loveliness Sensuell. Den här ska alltså vara sexy. Åh, oh, ja. Okej, okay. Den här har de försökt då. Det här är ett försök att vara en dupe på Christina Aguileras. Jag vet inte ens om ni kommer ihåg den. Jag har haft den i väldigt många år när jag var yngre. Det är därför jag kan den så specifikt. Mm. Christina Aguilera hade en flaska som var rak på sidorna och så var den som en kvinna i kroppen. Alltså det var ingen kvinna utan såg ut som en fiol i formen liksom. Och så var den platt med typ, ja... Ah, jag vet inte, om jag hittar en bild, det är inte säker för jag vet inte riktigt vad jag ska googla på. Så kommer jag klippa in den här någonstans. Men den här doftar precis som den. Spännande. Ganska schyssta storlekar ändå. Som sagt, jag tror inte att jag betalade jättemånga kronor för den här kalendern. Om jag ska vara ärlig. Här har vi en liten 2 ml. Smart Lady heter den här. Okej. Okay. Jag ska ta lite här uppe då. Mm! Okej, okay. På min hud blev den helt annorlunda. Citrus, någonting sött. Mm, den här luktar helt fantastiskt. I am one smart lady, jag vet inte vad jag ska säga. Mycket citrus, jag tror lime. Och någonting annat sött som jag verkligen gillar. Mm, den är jättegod. Var det 9? Då är det dags för en rollerboll igen då. Eller, vad tror ni? Här ser ut som också en fräsch doft. Det här är Free Sky for Women. Här har jag inte sprutat något än. Nu ska vi se här. Rollerbollarna är lite... Ja, de är inte så smorda. Åh fy fan. Åh fy fan. Den här luktar... Om ni har sett mig öppna adventskalendrar så har vi pratat om såna här sovsprayer. Med lavender, örter, du vet såna här. Och det är så jävla äckligt. Och det här luktar precis som en sån This Works, du vet en sån godnatt och sova grej. I don't even know man. It's disgusting. I don't like that. 11. Jag ser inte nummer 11. 15, 11. Den var så liten så den syntes inte. Åh. Här är Loveliness La Passione. Det var väl en Loveliness som jag gillade innan, den sensuella. Det här är passionen. Och det här är lite mer än 2 ml eftersom det är den här. Nej, det är 2 ml. Vete fan. Den här funkar inte. Jag kan inte skruva upp den heller. Jag kan inte säga om den här funkar för den funkar inte. I'm sorry.
I can't do anything about that. Jag gillade ju den andra, så jag kan ju gissa att jag gillar den också. 12. Åh, oh, här har vi en fin flaska igen. Nu ska vi se här. Om vi kan få upp den ur den här. Oj, oj. Men gud. Nej. Nej, den vill inte komma upp, hörni. Vi släpper det här nu. Åh, oh, jag är för trött. Det här är min sista adventskalenderöppning för idag, tror jag. Jag har spelat in 5, tror jag. Jag börjar bli trött nu, jag vet inte vad jag ska svara längre. Jag kan inte få upp den här. Den sitter där i. Jag vet inte, okej. Den, alltså den sitter något så dödens här i. Den ska ju inte vara i den här egentligen, tror jag. För att den är inte gjord för det här hålet. Överhuvudtaget. Jag vet inte vad jag ska svara. Jag vet inte vad jag ska göra. Varför måste alla såna här videor sluta med våld, hörni? Nu så. Okej, hur gullig som helst. Alltså verkligen hur gullig som helst. Varför drog du av alla skiten när jag äter? Det var väl onödigt. Ja. Förstörde man den då? Åh! Oh. Okej, supersöt doft. Satt jag på säkringen och bara, det funkar inte. Okej, super, super gullig och söt. Gud. Den här påminner mig också så mycket om... Oh, oh, oh! Den här påminner mig om Fantasy från Britney Spears. Mm, så gott. Söt. Det älskar jag. Så jävla gullig flaska. Okej, det var 12. Vi får lägga på ett kol här så ni inte tröttnar på mig. Ja, det har ni säkert redan gjort för jag vet inte vad det här är för öppning, hörni. Lucka nummer 13 är Queen of Space. Också en rollerboll. Också en sån här ganska... Otippat att de kallar det Queen of Space. Ja, jag vet fan, hörni. Den luktar mest ört. Nu börjar också doftsinnen och allting luktar likadant. Ja, jag vet fan. Jag vet inte. Den luktar väldigt, väldigt svagt av typ en mer kryddigare parfym. Mer... Ja, nu fattar. Vi fortsätter. 14. Det här är Hunted i en sån där liten. Mm. Det här luktar lite mer... I brist på ett bättre ord använder jag ordet manligt, men ni vet allihopa att jag tycker att alla parfymer är unisex. Och så är det verkligen, men för att beskriva det för er så doftar den här ganska typiskt. Jag vet inte riktigt vilka doftnoter det brukar vara i man, men den luktade jättegott, men ingenting superspeciellt. 14. 15 är väl en rollerboll till, ser det ut som. Tropical något. Tropical Sun. Den här kommer jag älska. Undrar om jag knäpper upp den här nu så jag kan rollerbolla lite längre upp på min arm. Åh fy, vänta, jag ska bara låta alkoholen. Mm. Okej, den här heter Tropical Sun. Det är återigen den här. Jag vet inte riktigt vad det tropiska är. Det är ganska mycket frukt i den. Mycket citrus. Det är väl tropiskt i och för sig. Väldigt, väldigt fräsch. Jag trodde att Tropical Sun skulle vara med, du vet, coconut, tänk Sol de Janeiro vibes. Men absolut inte. Mycket olika frukter, mycket citrus. Väldigt härlig. Ingen av de här parfymerna känns jättetunga. Alltså som man håller på att dö av att de är, liksom, lägger sig i det här rummet på något vis. Sen har vi inte haft den här? Hunted. Den har vi haft förut. Den öppnade vi precis. Då vill vi inte prata om den med. 16, 17 då. Den är lite större också. Oh, det är en parfym med lite form igen. Gud vad fin den också. Ser ut lite som en mannequin-kropp. Nu börjar det att bli sniffigt här. Oh, den här doftar precis som... vitsippor. Nej, nej, nej. Liljor. Vita liljor är det jag tänker på. Mm, luktar jättefräscht och jättegott. Superfin färg också. Den här lite större då. 15, den heter Black Emotion. Nice. 18. I am tired. Let me live. Nu ska vi se här vad det är i 18. Det är en till sån här 2 ml. Och det är... Oh, det här med franska, hörni. Det här har vi pratat om förut.
Coupe de la Amont. Nej, fuck it. Här är inte vad jag tror. Åh fy fan, det här är också en sån här kryddjävel som jag inte tycker om. Det bara luktar örter liksom. Jag fattar inte. Det luktar ju inte gott på något. Du luktar ju bara örter. Men den där tropical som vi öppnade har verkligen blivit en varm doft på min hud. Oh, nice. 19, den är också en rollerball eller? Yes. Sweet Caress. Får vi nog gå över hit lite. Jag hittar ett nytt ställe här. Mmm. Väldigt söt. Är det, ni märker ju direkt vad det är för typ av doft jag gillar. Väldigt söt, påminner väldigt mycket. Det är nog mycket vanilj i den här. Kanske lite patchouli. Mm, jättegod. Alla har så fina färger också. Undrar om det är tillagt eller om det blir så. Sedan är det lucka nummer 20. Och i lucka nummer 20 så har vi en liten... det här, Journey Journey kanske. Jag kan inte läsa franska, jag försöker inte ens. I will give up. Vilken tur att jag öppnade den här kalendern när Fredrik inte var hemma. Åh! Det här skulle också, jag berättade innan att det här skulle kunna vara en clean doft. Det här hade kunnat vara en clean doft. Så himla god. Så här fräsch, lätt. Men bara som att någon har tvättat precis liksom. 21 har vi här uppe vid bredvid 24. Där har vi en till. Åh! Nu river jag ner min sättningsspray nästan. Fine Gold. Har vi här, nu ska vi se. Oj vad god. Jag kan inte sätta. Det här är en pudrighet som jag verkligen tycker om. Mm. Lättsam, pudrig, lite söt. Utan att vara överdriven. Också en väldigt mild doft med en pudrighet som är väldigt söt. Gud, jag säger bara samma jävla ord. Låter som att jag kan någonting om parfymer, det kan jag inte. Men luktar väldigt gott. Jag vill som sagt mest visa er storleken och så, så att ni vet vad ni betalar för. Sedan har vi ytterligare en sån här liten i plast och det är Yes Call Me. 2%, tänkte säga 2 ml. Mm. Mycket blomma, jag vet inte vilken blomma, det är något lite ananas tycker jag att jag känner. Mm. Ja, Yes Call Me i alla fall, 2 ml. Det var 22, då är det 3 kvar. En rollerball har vi här på lucka nummer 23. Och den näst sista är Spartanian Lady. Här har jag nog ingen. Vad låter det? Åh, ja, den här! Den här luktar så gott, jag vet inte ens vad jag ska säga. Päron. Päron, citrus. Så himla god. Undrar om det står någon typ av beskrivning på mig här. Nej, bara vad det är för ingredienser. Vi hoppar över direkt på sista så ni slipper höra mig något mer. Och där har vi en till parfym som har som en kvinnokropp. It's boobies. Låt oss se. Alltså nu är jag så körd i näsan. Jag kan inte svara på vad den här doftar riktigt om jag ska vara ärlig. Allt är bara hundra buller. Jag sammanfattar det här med att om man är en parfymälskare eller har flera stycken barn, kompisar etc. som man vill ge lite olika, du vet, man vill köpa, dela upp och så, då tycker jag att det här är en jättetrevlig kalender. Jag visar en liten inzoomning på vilka storlekar det är så ni vet vad det är ni köper. Men jag tycker att det här är en bra kalender. Klicka gärna på min reklamlänk här nedanför. Som sagt, det är en klicklänk för en gångs skull. Vanligtvis som sagt brukar det vara länkar som jag får betalt när ni handlar, men det här är alltså en länk som jag får betalt när ni klickar. Så tack så mycket för dagens video och sen så syns vi igen i min nästa video. Hej då!